Martin Bäck och Gunvald befinner sig nu på stationen efter att ett hus som Gunvald bevakat nu har exploderat. Bäck. Det var faktiskt 3 människor som omkom i branden i natt. Det var en ung flicka. Hon hette Madeleine Olsen. Och så var det Kenneth Roth och någon Göran Holm. Kollega var det någon som tog sig ut. Gunvald, det var ingen som tog sig ut. Det var jag som räddade dem. Utredningen tar fart. I den första Beck-filmen som gjordes med Gösta Ekman som Beck och Rolf Lassgård som Gunvald. Filmen regisserades av Hayo Gyes och filmen fyller 30 år i år. 1993 kom filmen och byggde på Sjöwall Wahlöös bok med samma namn. Svenska film-tv-historien Beck, brandbilen som försvann 30 år.